Ja, när det gäller vissa frågor så ser vi redan det nu. Inte minst växer det fram spontant på bloggar och i sociala medier där det gemensamma språket ofta är engelska. Men de språkliga barriärerna gör att de flesta människor framförallt vill konsumera medier i sitt eget, genom sitt hemspråk. Och det gör att det är svårt att skapa en europeisk offentlighet för fler än för en intresserad elit. Valet till EU-parlamentet har redan påverkat inrikespolitiken i Sverige. De partier som det gick dåligt för har spilt över på deras resultat i opinionsmätningarna på nationell nivå. Och de det gick bra för, de har medvind också i den ordinarie riksvalrörelsen. Så att vi får se exakt hur mycket det betyder, men att det betyder någonting, det är ju helt klart så. Jag tycker det är utmärkt att det finns, att den här arenan finns. Och att ni ställer frågorna, ni bjuder in gästerna, ni tvingar alla att tänka till extra kring de här frågorna. Ofta är det ett problem att det är inte bara att inte intresset finns, att allt för få politiska partier har ett klart program för vad de vill göra på Europanivå.